Det finns en massa drömkunder där ute. Problemet är att hitta dem. Och visst kan det kännas lite orättvist att det bara är de stora företagen som har råd med förstklassinformation om alla potentiella kunder. Men så är det inte längre. LimeGo är inte bara ett säljverktyg. Det innehåller också uppdaterad information om alla företag och beslutsfattare. Och det ger dig en massa möjligheter. Du kan till exempel skriva in namnet på den bästa kunden som du har idag. Då får du en rad förslag på andra liknande företag med namn och nummer till de som fattar beslut. Du kan också enkelt experimentera med olika parametrar och jämföra hur väl olika kombinationer funkar. Avgiften är låg och fast. Du kan alltså söka hur mycket som helst utan att räkningen tickar iväg. Vi vill hjälpa dig att sälja mer. Därför har vi i LimeGo stoppat in vår egna 25-åriga erfarenhet av sälj. En rad smarta funktioner ger stöd och påminnelser genom hela säljprocessen. Och vi har gjort det lätt för dig och dina kollegor att samarbeta och hålla ordning på hur kundkontakterna utvecklas. Du fattar! Ordning och reda, hetare leads och fler affärer. Testa idag! Gratis! Och se vilka drömkunder som väntar.